Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag att vi skulle testa alla nyheter ifrån Milk. Och Milk Makeup är ju ett av de absolut roligaste märken på marknaden tycker jag. Och jag har jättemycket utav deras produkter som mina favoritprodukter. Det är ingen hemlighet att Milk Hydro Grip är liksom min absoluta favoritprimer, punkt. Och jag älskar också deras mist och massa annat. Och de har nu släppt, först och främst har de släppt 3 stycken bronzers. Jag har fått hemskicka 2 utav dem. Och det är alltså deras nya Bionic Bronzer. Det är alltså en flytande bronzer. Och jag har pratat väldigt mycket om deras Cream Bronzer. Och det är ju en dunder favorit, älskar. De har också relativt nyligen, de släppte de först 4 stycken rouge i den här Bionic-serien. Och de har jag pratat om tidigare. Jag har haft 2 färger men jag har fått alla 4. Så 2 hade jag ju redan sedan tidigare. Och det är den röda och lite mer maviga. Jag kan prata om färgerna när vi kommer till dem. Utöver bronsen då och rougen så har de också släppt flytande highlighters, eller Bionic Glow heter de. Och det här är 2 färger, jag vet inte om den gör sig fler färger eller inte, men de ska vi i alla fall testa. Och sen har de släppt en mascara och jag är jättetaggad. Så jag ska slänga bort den här lilla kartongen och sen ska vi då göra mitt ansikte. Jag har precis tvättat ansiktet och gjort mig redo för att filma, jag har duschat och så, jag känner mig very fresh. Som ni vet på kanalen så har jag ju precis fått på att flytta. Och jag har nu precis då flyttat in i mitt nya sminkrum. Så jag hoppas att ljuset är bra. Jag vet att det ekar lite grann här inne, men vet ni vad, det kommer att bli bättre ju mer typ såhär. Jag har fått en matta här inne nu, men det hamnar lite saker på väggarna och sådär. Så vet ni att ekot kommer minska lite grann över tid. Så att jag hoppas att ni står ut. Men nu tycker jag att vi hoppar in och jag tänker att vi kör full face med Milk. För det första så vill jag prata om de här. Jag struntar i dem idag för att jag ska inte göra någon superögonsminkning, utan jag tänker att vi helt enkelt bara pratar om dem för att jag ska göra min bas allra först. Jag skippar dem idag. De här är skitbra. Det här är deras Cooling Water Eye Patches. Det här är mitt 3:e paket tror jag har köpt. Och det här är alltså de kommer i såna här små par satchels liksom. Super återfuktande ögonpatcher som jag älskar. Verkligen värt en nämning. Sedan så har jag inte gjort jättemycket mer med min bas idag. Jag ska ta lite kräm. Jag tar bara en ansiktskräm som ligger här bredvid mig för att prima lite grann under. Jag filmar bara idag så jag ska inte gå ut så jättemycket. Så jag gör ingen superdunder rutin. Men ibland så är det att man orkar lite solkräm och lite dagkräm. Så jag återfuktar mest innan makeup. Och det är superviktigt alltid. Milk har en supertrevlig vegan moisturizer som kommer i en orange, nej inte orange, gulgrön burk typ. Och den är jättetrevlig, samma sak med rengöringen. Men jag har inte dem hemma just nu. Sen så ska vi då prima och jag kommer använda min, varför lägger jag saker på golvet? Ni som var oroliga över att jag skulle sluta med det när jag flyttade. That's not gonna happen. Men Milk's Hydra Grip Primer tycker jag är en helt fantastisk primer. Alltså jag älskar den här. Och nyckeln med att använda den här är att man inte ska överarbeta in den i huden. Alltså man ska inte liksom trycka in den och hålla på massa, utan jag smörjer bara den här snabbt och kort över huden. Och sen låter jag den sitta lite grann innan jag går in med en produkt. Och det är bara för att den verkligen ska bli tacky. För det blir den då när den, alltså vad ska man säga, när jag lägger den på min hud. Och den blir väldigt kladdig. Om man har ett problem med att den kanske typ, jag vet inte, inte funkar så bra. Alltså jag älskar den här med alla mina baser, oavsett vilken, ska man säga, om den är oljebaserad, vattenbaserad och så. Jag tycker den är helt fantastisk, men nyckeln är verkligen att inte överarbeta in den i huden. Helt fantastisk, om ni ska testa någonting från Milk Makeup så tycker jag att det är den här. Och sedan så har jag egentligen haft en full storlek av den här Hydro Grip misten. Men jag råkade slänga den i marken för ett tag sedan, så jag har använt min resestorlek som jag vanligtvis har när jag reser. Och jag brukar köra direkt efter primern, lite extra mist. Den är återfuktande och greppar sminket jättebra. Och den brukar bara kladda in precis över primern. Det gör också att primern blir mer återfuktande, för den suger liksom åt sig utav misten. Om ni förstår. Gud. Sedan har de ju då en del basprodukter. Som jag har pratat om tidigare, jag har flera videor på båda. Det här är Milk's Makeup Sunshine Skin Tint och Sunshine Under Eye Tint.
Och de här är otroligt bra. De är ganska dyra för man får inte jättemycket produkt. Men man kan köpa refills till de här. Då byter man ut själva den här, vad ska man säga, inuti här kapseln eller vad man ska säga. Skin tinten, Sunshine Skin Tint har jag i färgen. Ja, vad är du för färg? Den heter bara light. Det är i alla fall inte den allra ljusaste. Den tycker jag är lite för ljus. Sen är det så att det är en liten kula här på som man pluppar upp och lägger på huden. Och jag älskar inte den här lilla kulan, men den går att plocka bort om ni vill ha ett mer hygieniskt alternativ. För det är ju lite så här, du vet, när man kör den här på ansiktet. Men jag är inte jätteorolig över det eftersom jag vet att jag alltid går på den här med på ett rent ansikte och så. Så det är inte en jättebig deal. Den går också som sagt att lossa för att rengöra. Och jag har gjort det någon gång. Så ja, nej, men jag gillar den här super mycket. Och det är ett väldigt lätttäckande alternativ som också har, alltså man tar inte tillräckligt mycket för att man ska få SPF-skyddet, men den har SPF 30 i sig. Så jag tycker att den här har varit supertrevlig. Förra sommaren använde jag den här jättemycket. Då gick jag igenom två sådana här faktiskt förra året. Jag hade med mig den när vi var utomlands sist, även om jag inte sminkade mig så jättemycket då. Så har jag använt den här jättemycket och jag tycker den är jättetrevlig. Och jag tycker att den är allra trevligast med en svamp. En, jag ska flytta min spegel lite. En dunderfavoritsvamp är ju den här ifrån Flair. Flair har ju jättebra verktyg. Flair släpps på, eller säljs på Kicks och Åhléns. Och den här svarta är min favorit utav deras svampar. De andra är också bra, men jag gillar den svarta mest. Jag tänkte att jag ska göra någon typ av så här jämförelse och prata om vilken, alltså vad jag tycker om alla, för de har typ fem olika svampar. Men som ni ser så ger den här ändå ganska mycket täckning. Och framförallt så jämnar den ut min hud fenomenalt mycket. Jag tycker verkligen att den här är superfin. Det är en av mina absoluta favorit skin tints. Så vill ni jobba med en lättare täckning som sitter hela dagen, även om ni inte har så mycket annat smink på ansiktet, så tycker jag att den här är helt fantastisk. Och jag får en väldigt fin finish över ansiktet. Men framförallt så tycker jag att den största delen med den här är att den sitter hela dagen. Woo! Hela dagen. Många skin tints tycker jag tyvärr, alltså försvinner väldigt fort på huden. Det gör inte den här. Jag tycker den sitter jättefint. Så lätttäckande, lystergivande men inte helt vansinnigt. Och väldigt, väldigt fin på min hud. Mm, I love it. Sen ganska kort efter så släppte de då den här. Det här är Sunshine Under Eye Tint och Brighten. Den har jag i, den här har jag nog i den ljusaste färgen tror jag. Står det en färg här någonstans? Det tycker man att det borde göra. Jag tror att jag har råkat skrapa av den lappen som står på här nu, nere. Jag ska titta vilken färg jag har på nätet. Jag länkar rätt här nedanför under videon. Alla produkter som jag pratar om finns under videon länkade. Och den här är så trevlig. Den här gillar jag kanske mest av alla de här produkterna ifrån Milk förutom primern. Jag tycker den är skittrevlig. Och den är också jättetrevlig om det är så att ni har, vad ska man säga, om ni inte vill ha foundation utan, och ingen skin tint och ingenting på hela huden, utan bara spot concealer, så är den här jättetrevlig. Något högre pigment än basen har, alltså Sunshine Skin Tinten, och den ljusar upp jättefint. Jag gillar inte en jätteljus, vad ska man säga, under eye, alltså jag gillar inte den här super bright under hela ögonen och så, men den här är uppljusande utan att bli galen, och den är så fin. Jag tyckte att, nu tog jag nog lite mycket här, se. Det är ibland är det lite svårt att avgöra först det ligger på huden tycker jag. Jag blir lite ivrig, om vi säger så. Men den här är superfin och den här är också jättefin utan puder. Milk har för övrigt ett puder. Jag tror inte att jag har testat det. Eller har jag det? Om jag har testat, nej jag har nog inte det. Jag har nog inte testat löspudet. Samma sak, de har en foundation stick och så. De har inte jag heller testat. Men den här är riktigt bra. Alltså verkligen riktigt, riktigt bra. Och den här är dryg som tusan. Men ni ser ju hur otroligt fin min hud är med de här två produkterna. Så vill ni ha lätta produkter som sitter hela dagen, this is it. Men som sagt, det är inte ett superbilligt märke. Så jag fattar att det inte riktigt är för alla. Men de är jättetrevliga verkligen. Jag gillar de här dödsmycket.
So really nice. Sen vet ni då, jag plockade fram dem mer för min skull än något annat. Det här är, jag har ganska många av de här. Det här är den storleken som de numera säljer på råsen och bronsen. Och de här har jag bytt ut från mina stora för att det ska bli rätt för er. Det här brukade vara Milk Makeups ordinarie, eller vad ska man säga, storlek, och det här travel sizerna. Men de, precis som, alltså de har verkligen lyssnat på sina kunder och de har slutat med de stora. Ett, de är väldigt, väldigt dryga, så du kommer aldrig att göra slut på den, inte som du använder varje dag, om utan att den liksom blir dålig innan du har använt slut på den. Den här är liksom 28 gram krämbronser liksom. Du kommer aldrig ta slut på den. Och den här nya storleken är så himla bra. De här har jag massor utav videor jag använder. Jag älskar dem. Min favorit är Work. Vilken av dem är det? Det här är Work. Det här är min favoritfärg av dem. Men nu ska vi testa Bionic-grejerna idag. Men så här ser alltså Work ut på min hud. Den är jättefin. Och den bland annat och några andra har jag haft i fullstorlek. Och så därför kan ni se den i fullstorlek om ni tittar tillbaka längre i mitt... vad heter det? Alltså, mina tidigare video helt enkelt. Men de är skittrevliga. Men vi har ju då Bionic-grejerna som vi ska testa. Och I'm very excited. Det har varit lite mixade recensioner. Men, om man har en oljigare hudtyp eller har svårt att sminket håller, då skulle jag säga att en gelprodukt lik de här Bionic kan vara bättre. För en krämprodukt som sticken, visst, de torkar ner och gör att de sitter väldigt, väldigt trevligt, speciellt som sagt på min torra hud. Men, om du har problem som sagt att det håller på grund av olja eller någonting annat, då är inte alltid krämprodukter det bästa. För att det flyttar sig lite, alltså de fäster ju inte på huden på samma sätt, eller vad man ska säga, som ett puder gör. Så, lite så. Jag kan säga direkt att den mörka av de här som jag har fått hem, kommer jag inte kunna använda. Men det här är Bionic Bronzer i Time Travel, som jag tänkte att jag skulle testa. För att alltså, om ni ser den här lilla kartongen på uppsidan, ska vi se, ni ser då, det här är den ljusaste. Jag tror att det är liksom mittenfärgen som jag inte har fått. Den är bättre för mig än den här mörka. Och jag tror liksom inte ens att det är lönt för mig att swatcha den. Då kommer jag inte kunna, alltså, ge bort den och ingenting. Men ni ser ju bara skillnaden på tuberna, vilken otrolig skillnad det är. Så vi börjar i alla fall i den ljusare, och det var då alltså Bionic Bronzer i Time Travel. De här är så himla snygga tycker jag. Bionic Bronzer Time Travel, det är 17 ml den här. Så väldigt, väldigt stort. Och de här är då helt splittansplåsas nya. Ska vi se här om jag kan få av den här. Och sen är jag lite rädd. En sån här typ av produkt, oj, jag måste nog skaka den lite bara. Det här är ju en gel, vilket betyder att det är, ska se här, jag tar ut ganska mycket bara för att jag ska bara blanda ihop den lite. Den hade separerat lite grann, så här mycket behöver ni inte, ni kanske inte ens behöver så här mycket, förstår ni? Gud vad det här blev kladdigt fort, åh nej, vilket misstag. Okej, gör om, gör rätt, jag tog bort det och började om. Jag tror att det här också kommer bli mycket, jag vet inte riktigt. Jag vet inte om jag ska, jag tror att jag går direkt med svampen. Jag tar inte foundation sidan, den kommer jag blanda med sen. Sen tar jag bara lite grann, jag tror jag ska, jag jobbar in det i min svamp lite. Okej, åh jävla vilken fin färg. Och de här är ju då som sagt gelbaserade eller krämbronser. Gud vilken fin färg på mig. Som är, alltså svampen tog in ganska mycket. Och den var inte så riktigt så pigmenterad som jag trodde att den skulle vara. Och det är ju bra tycker jag. Det här är ju en typisk sån produkt som du vill jobba upp och bygga upp. För det blir väldigt, väldigt lätt fläckigt. Om man bara kör på mycket direkt liksom. Okej, superfin färg. Verkar vara lätt att blända. Som sagt, den här typen av produkt tror inte jag riktigt det är för alla. Men om man bara kan lära sig att jobba med den, så tror jag att man kommer tycka om finishen liksom. Ser väldigt, väldigt, ska se här, kom upp hela vägen i hårfästet så att det inte blir som en vit rand. Kolla vilken fin färg på mig. Den är faktiskt väldigt, väldigt ljus, vilket jag tycker är bra. Mycket lovande det här. Jag har också lite problem ibland med att baked bronzer då, den heter baked, det är deras matte bronzer stick, men baked kan ibland bli lite för mörk för mig, eller lite för mycket på mig.
Jag hade gärna sett ytterligare en ljusare färg där. Men kolla här. Åh jävla vad fin. Sitter fantastiskt fint över min sunshine tint. Jättelätt att blända ut. Inga konstigheter. Och väldigt fin att och bygga upp. Mycket bra. Vad tycker ni om den här bronsen? Gud vilken fin. Okej. Jag hoppas att den torkar ner lite grann. Jag tror kanske att den gör det. Jag ska inte överarbeta den. Det ser bra ut. I alla fall i mina lampor. Eller vad tycker ni? Det här är alltså bara bronsen då. I think I like it. Okej. Alltså jag har gillat rouge. De har jag använt en hel del. Men den här kändes ännu bättre. Bionic bronzer alltså i time travel. Sen kör jag faktiskt glow-varianten. Och här tänkte jag att vi skulle ta ut båda. Även om jag tror att virtual, som är den här lite mer rosa tonade, jag tror att den är ljusare. Men den har ju två. Oh, gud, de här är enorma. Varför är de här så mycket större? 28 eller 26,8. Vad heter det? 26,8 milliliter är fan enormt. Men jag tänker kanske, att en sån här produkt kan man också använda på kroppen, gissar jag. Alltså typ såhär deklotaget, armar och sånt när du sminkar i. Det här är alltså Bionic Glow i Reality. Och den kan ju inte jag ha på mig, det kan jag säga rakt upp och ner. Men den är väldigt fin, den där skulle jag kunna använda som bronzer. Men det finns en ett användningsområde för mig på den. Och den här blir bra, kolla. Det här var alltså virtual. Kolla vilket lyster, okej. Ska jag jobba ihop dem, ska jag se. Så den mörkare av de två hade jag kunnat använda som bronzer. Och det var då alltså den här som heter Reality. Och det finns gånger där jag ofta, eller det finns gånger där jag blandar ihop en mörkare lystergivande highlighter i en foundation för att den ska bli mörkare. Och till exempel i skintinten, typ i sommar, när jag är lite mörkare än vad jag är nu. Gud vad fin min hud är. Så skulle det passa faktiskt alldeles perfekt. Men nu idag ska vi alltså testa Bionic Glow i Virtual. Ska se här då. Och då gör jag samma sak. Jag snurrar på den här lite så att jag har en annan del av beautyblenden. Ta lite grann. Slår av lite, jobbar in i svampen. Okej. Inget jätteglow. Men kolla kinden. Det här är verkligen en mjukare highlighter. Jag har en, jag har testat en krämhighlighter ifrån Milk, men ni känner ju mig. Jag gillar ju ganska mycket highlighter. Det här blir ett otroligt naturligt glow from within highlighter liksom. Gud, den här är jättefin. Och i sommar, då vill man ju ha det här alltså. Okej, jag tror på den här. Kolla vad fin. Mina kinder nu ser riktigt bra ut. Jag ska ta en liten spegel. Jag ser inget glitter. Och inte heller någon textur. Ligger jättefin över sunshine tinten. Riktigt bra. Jag har världens största munsår här. Som antagligen har kommit efter stress med allt med flykten och så. Men alltså gud, kolla. My god. Och rougen vet jag ju då redan att jag tycker om. Jag har ju då två stycken sedan tidigare. Som jag faktiskt har använt en hel del som sagt. Jag har den som är röd. Och den heter Fly. Sen har jag den som är mer mauve. Och den heter Infinity. Och det är alltså då de här två måste det vara, eller? Är det här Fly? Ja. Så här ser de ut och uppe på kartongen. Men så har jag ju då två stycken andra. Och jag kan säga det att Beyond är superfin, helt övertygad. Men jag tror att den kommer vara lite mörk på mig. Och Teleport är kanske lite varm till det jag har tänkt idag. För att jag har tänkt att jag ska använda en sån här crayon på mina här uppe. För att Milk har ju inga ögonskuggor. Utan de har då de här små color chalk. Så jag tänkte bara lägga lite sån. Men jag väljer väl color chalk ut efter vad jag har valt här. Så jag tar av de här lilla plomberingarna på de här. Vill ni se alla svartsade kanske? Det vill ni nog kanske. Jag gör så, nu ska vi se, då gör jag det här uppe på armen då. Det här är, oj, även de här hade. Alltså det är inget konstigt när jag säger, åh, de har separerat. Utan det är bara att det är en sån formula. Så se till att skaka dem ordentligt. Nu ska vi se här. Okej.
Okej, okay. Oj vad fin den här var. Det här var då alltså Beyond som ni har där. Sen så är det, jag ska skaka den här innan nu då. Innan jag tar ut någonting. Det här är alltså Teleport. Det här är alltså de två färgerna då som jag inte har. Oj. Lägg ägg, vad fin. Kolla. Okej, okay, Teleport. Sen har jag då Fly som jag har ägt tidigare. Ni ser även de här som jag har använt. Fly är ju typ mer en hallonröd. Om ni förstår skillnaden. Och de här är precis som bronsen och highlighten. Otroligt lågpigmenterade och väldigt lätta att blända ut. Och det här är min favorit som heter Infinity. Och det är kanske inte så konstigt eftersom jag är så himla ljus. Så här ser de ut. Det var inte de bästa swatchesarna i världen. Men de här är inte så jättelätta att swatcha just. Men då har ni alltså den ljusa mauve, den mörka lilan, en orange och en röd. Och den röda är som sagt mer av en hallon än en true red. Men de är jättefina verkligen. Undrar vilken jag ska använda idag. Jag tror faktiskt att jag tar Teleport som är den orangea. Och så har jag plockat av swatchesarna där, så nu ska vi se. Och de här som sagt vet jag redan att jag tycker om. Men jag måste säga att på min hud så föredrar jag ändå krämbronserna. Men de här är jättefina och väldigt lättjobbade. Så jag gör samma princip som jag gjorde nyss. Jobbar in i svampen. Och jobbar ut. Oj, oj, oj. Kolla mina sommarkinder nu hörni. Nu behöver vi gå på beachen och... Oj, oj, oj. Nu har jag ett stort rosa hårband som tar lite färgfokus. Men ni kommer att se sen när jag har gjort ordning mitt hår. Jag bara ville filma innan medan mitt hår torkar lite mer. Inför styling. Kolla. Lyfter ingenting. Superfin lyster. Men som sagt, de torkar ner. Om jag känner typ där bronsen och det, så har det liksom torkat ner på ett annat sätt än vad krämprodukter gör. Det här är som sagt en gelformula. Gud, hur många gånger ska jag säga det? Jag tjatar om det. Men kolla bara. Alltså jag har aldrig sett en fräschare kind i hela mitt liv. This could... Och så nu tar jag foundation sidan som jag inte ännu har lagt någon produkt på. Och bara går över. Men som sagt. Det här är inga produkter som du behöver överarbeta. Utan det går på väldigt mycket egen maskin. It's... Alltså kolla på den otroligt naturliga lysten. Tänk då ändå att jag har tre starka lampor framför mig. Och tänk då när de inte är där, då blir det bara en schysst, skön, alltså i spegeln här så ser jag inte glansig ut utan bara fett lystrig liksom. Okej, okay, jag kan säga dock att jag älskar bronsen. Alltså bronsen är helt fenomenal. Jag tror att Baked har en, alltså jag tror att sticket Baked har en liten tävlingskamrat. Men jättefin, alltså verkligen så fin. De här har jag pratat om lite, jag har inte använt den här orangea tidigare tror jag. Eller så har jag det. De här säljs bara i butik, eller bara på nätet, på Sephora. Inte i butik, men det här är alltså, de kommer som små kritor. Och sen kan man måla med dem så här. Och jag har bara tänkt att jag skulle göra något supersimpelt idag. På ögonen, ingenting avancerat överhuvudtaget. Så jag tror att jag tar, jag vet inte riktigt. Jag tar den här från Flair, det är en mindre smoky eyeshadow brush, 403. Men jag vill ha någonting, åh gud vilken fin. Jag har använt en silver en hel del, den är skitfin. Och den är så fin på andra skuggor. Jag vill bara ha någonting här. Kolla. I mitt crease. Eller i på mitt lock och upp i mitt crease. Så jag går inte speciellt långt upp, kolla bara. Oj, oj, oj. Men som sagt, det här är verkligen, man kan också måla på dem så här, förstår ni? Men jag gillar det kontrollerade med att göra med en pensel. Jag tycker att det är lättare att få det precis där man vill ha det. Och de går också jättefint med fingret. När jag är färdig och packat på den så tar jag lite grann färg på en fluffig. Och sen så bara bländar jag upp den lite grann. Och det är bara för att de ska glida fint emellan varandra. Och ni ser ju, världens enklaste one eyeshadow look. Och sen poppar man bara in den här igen och stänger, så är den säkrad typ som ett läppstift. Alltså det blir så himla simpelt. Men jag tänker då,
Jag hade nog lagt en liten eyeliner och det gör jag kanske sen. Men jag tänker att ni får se mascaran och jag är väldigt, väldigt taggad på den. Alltså jag har testat, har vilken annan mascara i sitt sortiment? Jag tror inte att de har det. Jag äger som sagt stora delar utav Milks sortiment för att jag brukar köpa allt de släpper för att jag tycker att de gör så mycket roliga produkter. Och de gör ganska annorlunda produkter. Åh, kolla! Det är som en silikonstrumpa på den här. Vi ska se hur... den heter alltså Milks Rise Makeup, men jag har alltså inte testat så mycket ögonprodukter för det har de inte. Gud så fin. Jag vet att jag måste dofta på allting, men ni vet hur jag är. Nu måste jag först böja mina fransar lite. Alltså jag har inte jättemycket egna fransar. Jag brukar egentligen ha lite mer för att jag använder ett fransero som heter Rapid Lash som jag absolut älskar. Jag kan länka det här nere för jag fick så sjukt fina resultat förra året. Men i och med egentligen hela det här året så har jag varit väldigt, väldigt slarvig med det. Och sen alltid ända sedan vi köpte den här lägenheten som vi numera bor i så har liksom min fokus inte alls varit på sånt. Jag har inte tagit hand om min hud speciellt bra, ingenting. Jag har helt enkelt varit lite för stressad och mått lite, ja, dåligt i att ta i, men jag blir väldigt stressad och försökte få lite ihop ändå och då inte fransrummet varit där. Men så jag böjer den och jag har faktiskt en ganska ny fransböjare som jag håller på att testa ifrån märket Reffer. Och det är ett, jag undrar om det är ett amerikanskt företag, tror jag. Och så böjer jag mina fransar innan vi testar mascara. Det gör verkligen så stor skillnad att böja fransarna. Så det tycker jag ni ska göra. Nu ska vi testa den här mascaran då. Och det stod väl givetvis, det säger att det ska vara en, alla Milk Makeups produkter är ju veganska, kan jag vara bra att veta. Och de är helt cruelty free, säljs inte i länder som har krav på djurtester, ingenting sånt. Och det står att det ska vara Lash Wrap Technology that curls and lengthens for weightless volume. Den har monoi-olja och marigold extract to help condition and strengthen lashes. Och jag gillar ju alltid, det står i alla fall lift, length och volume. Och det tror jag är någonting som väldigt många vill ha. Alltså man vill ha kurvan för att hålla uppe volymen. Och ja, jag börjar med ett tunt lager för att sedan låta det torka nästan helt innan jag går in med lager nummer två. Okej, första intrycket är att jag tycker att jag får ett väldigt, väldigt mjukt och fint resultat. Den är inte jätteseparerande, men det tycker inte jag är något jättestort problem så länge man bara är medveten om det. Att man kommer inte kunna lägga hur många lager som helst. Jag har testat ganska mycket mascaror senaste halvåret för att jag har suttit i juryn bland annat för DC Beauty Awards i mascara-kategorin. Jag har också några av mina favoritmärken som Benefit, LO Cosmetics och så har släppt nya mascaror, så jag har testat ganska mycket. Men den här är väldigt fin, jag tycker att det öppnar upp mina ögon och ser nu hur otroligt gröna mina ögon är av den här typ orangea eller koppriga ögonskuggan. Så I love it. Så jag låter det här torka ungefär 90%. Man vill inte att de ska vara torra helt, för då kommer det börja att smula liksom när man lägger på lager nummer två. Men jag vill inte heller att den ska vara helt blöt. Mascaran i sig är inte speciellt blöt, så jag behöver inte vänta speciellt länge. Det är en väldigt, väldigt stor wand. Det är inte heller någonting negativt. Det är bara, har man väldigt små ögon och så, så kan det vara lite negativt. Men jag har ganska lång franslinje, alltså där fransarna sitter på, och ganska stora lock, så för mig är det inget problem. Så jag applicerar lager nummer två. Och förhoppningsvis, om jag går lite närmare kanske, så ser ni skillnaden på lager ett och två där. Det är en ganska torr mascara och det är också väldigt mycket personlig preferens vad man tycker om. Jag tror att jag gillar det mer än en väldigt, väldigt blöt mascara. För jag tycker att det är svårt att kontrollera liksom fransarna. Men jag får liksom dippa den mellan de olika ögonen. Men alltså ni får avgöra själva vad ni tycker. Men jag tycker att de ser riktigt, riktigt bra ut. Nu har inte jag lagt någon mascara på underögonen än. För jag är inte säker på om jag ska sätta något under ögonen än. Jag tror inte att jag gör det idag, men jag låter i alla fall det övre lagret torka helt ifall jag gör det. Så får vi se lite, men jag tycker att det ser bra ut. Som sagt, jag har inga superfransar från början, men jag tycker att det ser bra ut och den kändes bra att applicera med. Och det är en torrare formula, om man föredrar det. Nu, medan det här låter torka lite och så, så ska jag gå och göra i ordning mitt hår. Och sen så får ni se hur allting ser ut. Och jag har
Oh, jag har faktiskt läppgrans ifrån Milk Makeup som jag älskar. Jag är lite osäker på om de är upplockade än. Men jag har deras plumpande läppglans, är skitbra. Och ja, som sagt, alltså, det finns ingenting ifrån Milk Makeup som jag har testat som jag är så här, inte bra. Men sen är ju som sagt Milk Makeup inte jättebilligt. Och alla sakerna som jag har pratat om idag skulle jag liksom tycka är värt prislappen. Alltså de här nya produkterna är svårt att säga, jag får testa lite till, men det låter väldigt lovande. Men de andra produkterna som liksom inte är nya för mig, det är några av mina absoluta holy grails verkligen. Så det finns läppglans och sånt som jag tycker är jättetrevliga. Men ja, men jag går och fixar mitt hår och så får vi se hur det blir när det har suttit en stund. Jag är tillbaka! Jag tog på mig en lite mer färgglad liten läpp till den här looken. Jag tyckte att det passade jättebra. Det här är faktiskt från Glossier och det är deras Coupe Ultra Lip. Och jag tycker den är superfin. Den är somrig, fräsch. Jag tyckte att det passade bra till ögoncrayonen. Alltså ärligt talat, jag känner mig så himla fin i det här. Vad tycker jag om de här produkterna? Det har faktiskt gått ganska lång tid sedan ni såg mig förra svängen i den här lilla klippet. Och jag tycker att allting sitter så fint. Alltså basen är helt vansinnigt vacker. Och alltså jag gillar alla produkterna. Alltså highlighten kommer liksom inte bli en favorit av den enkla anledningen att jag gillar en mycket mycket mer intens highlighter. Det här är verkligen, ni ser ju, jag har en fantastisk glow i ansiktet. Och det tycker jag är en kombination av alla de här produkterna. Så gillar man det här glow, lyster från insidan, alltså då är det här produkten för dig. Alltså det är bara så, om du tycker om hud och bara att huden ska se plump och luscious och bra, då är det här highlighten för dig. Bronsen är helt vansinnigt fin. Alltså vi snackar, it is crazy. Alltså jag vet inte ens vad jag ska säga. Helt fenomenalt jävla fin. Och som sagt, jag gillar dem jättemycket. Rouge är också superfina, det visste jag redan. Så ja, det som jag inte känner att jag riktigt har en stark åsikt om är mascaran. Den är jättefin, alltså jag har inte jättemycket fransar själv, men jag tycker att den är fin. Jag gillar hela liksom wanden, förpackningen, hur den sitter, allt sånt. Men det är också svårt att säga utan att testa ett tag. Så nu har jag något litet hårstrå här som är på vift som stör ihjäl mig, här var den. Men jättekul, det här är en 10 poängare från Milk. Och som sagt, jag har länkat alla produkterna här nedanför i min beskrivning om ni är sugna på vilka färger jag använder, vart du kan köpa dem etc. Så lämnar jag reklamlänkar till rubbet här nedanför. Hoppas att ni har tyckt att den här videon var kul. Vill ni se mer Milk Makeup på kanalen så gör jag jättegärna det. Jag tycker som sagt att det är ett helt fantastiskt märke. Tack för att ni kikade, glöm inte bort att prenumerera. Och så syns vi igen i min nästa video.